Först ska jag säga tack för att jag fick komma och hålla det här upplägget. Tack ordförande och SSF-gruppen. Och hvis jeg taler hurtigt, så ser jeg bare til. Og jeg har min kære kollega her, der skal oversætte. Waxaynu ku mahadsantihiin inay soo casuuteen iyo maanta inaa helay fursad aan ku hadlay. Ja. Og det bliver på dansk, fordi det er nogle fagsprog, som man skal være dygtig til, hvis man gerne vil oversætte, så folk kan forstå det somalisk. Så derfor er der nogen, der bad mig til at snakke somalisk. Og det skal dreje sig om, det er om galdestenssygdommer. Maanta waxaa ka hadlanaa xanuunada xameetida dadka ku dhaca. Xanuunada xameetida baa ka hadlanaa maanta iyo dhagaxa xameetida ku dhasha. Mahadsanid. Marka xameetida iyo xanuunada xameetida ku dhaca maanta ka hadlanaa. Ja, det er det første oplægget. Og hvis der er tid til det, så tager vi også et oplæg om mærsår. Haddaa waqti u helana waxaa ka hadlanaa xanuunada caloosha. Ja. Og det vi skal gå igennem, det er, hvad en galleblære er, og hvad galdesten er, hvilke symptomer, komplikationer, og hvordan man udreder det og behandler det. Okay, waxaa ka hadlan waxa weeye xameetida ko waa maxay? Dhagaxa xameetida ku dhasha iyo calaamadaha lagu garto xanuunkan. Complicationka xanuunkan keeno sidee maaragtay qofkan loo badbaadiyaa iyo daawadii xanuunkan leeyahay. Her har vi et billede, hvad det drejer sig om. Halkan waxaa weeye sawir aan ku arkayno waxa hadlaya. Ja, vi har lever, Beerkii, vi har mavesækken, calooshii og så har vi galleblæren. iyo xameetidii waa taa. Så den ligger lige under leveren. Beerka hoostiisa ku yaala xameetida. Og maden kommer fra spiserøret, går igennem mavesækken, går igennem blindtarmen. Ja, cuntada marka cunto ko waxay dhaafaysaa qoorta kadibna caloosha maraysaa kadibna halka xameetida lamada cirada aadaysaa. Og det drejer sig om, det er, at vi har galle, der dannes i leveren. Dheecaanka xameetida sameeyo lagu kaydiyo xameetida beerka sameeya. Og det går ned i gallevejene, som går op i gallblåser. Tubooyin yaryar baa beerka maarta ka yimaado oo ilaa xameetida aadaya. Så det der sygdom drejer sig om, det er den der galleblære. Marka xanuunkan ka hadlana waxa weeye xameetida xanuunka ku dhaca Og gallevejene. iyo tubooyinka maaragtay xameetida ilaa madaada u dhexeeya. Og selve galleblæren, det er et organ, der opbevarer galle. Xameetida waxa weeye xubin oo dheecaanka beerka sameeya buu kaydiyaa. Ja. Og det bruges til, det opbevarer gallen, og når man har brug for det, så når kroppen har brug for det, så klemmer det sig sammen med den galleblæren, og så kommer det galle ud i tyndtarmen, og det bruges til at kunne optage fedt. Det er primære funktionen, det er at optage fedt. Dheecaanka wuxuu uga caawinayaa inuu maaragtay dufanka maaragtay jirkeena qaato marka wuu kaydiyaa marka u baahan tahayna wuu isku yimaadaa sida usoo baxa dheecaanka. Godt. Og galleblæren, den er der, men det er ikke et livsnødvendigt organ. Xameetida waxa weeye xubin oo maaragtay laga maarmi karo. Og det der kan ske i galleblæren, det er blandt det der giver de her sygdomme, man kan få med galleblæren, det er at man kan få sten i galleblæren. Xameetidana dhagaxa ku garan kara. Og der har vi det. Her har vi en galleblære, Halkan waxaa ku aagisan xameeti og det er galdesten. iyo dhagaxii ku dhex dhasay. Og det er det, der giver primært problemer. Og galdesten kan man se, de dannes i galleblæren, og det er krystallisering af gallen. Dhagaxa waxa
waxa weeye wuxuu ku dhex dasaa xamaytida asaga way waxa maskaxda ay xanuunka darka u keena dhagaxan wuxuu ku dasaa deecaankii oo isku yimid arkaaday. Och så länge gallstenen är i gallbläran så orsakar den inte några problem. Dhagaxa ilaa xamaytida ku dhex jiro waxba xanuun idin ku keeni maayo. Det där kan ge problem, det är när de här sten sätter sig där eller i gallbläran. Mushkiladda xanuunku wuxuu ku yimaanayaa markuu dhagaxa yani socdo meelaha soo maxay noo tilmaamay fadhiisto. Och varför sker det så att någon där får sten och någon där inte får någon sten? Det är ingen riktigt aktiv varför. Men det här nog att göra med genetiska faktorer och miljö, kost. Och så är det en del genetik i det. Som det är hyppigare bland nordeuropeer än vad det är bland afrikaner. Och det är också hyppigare för folk från Mellanöstern det här det. Så det är det med genetik att göra. Men det är också det med miljö och det med kost. Och hyppigast efter 20-årsaldern. Så det är meget sjældent hos børn. Det kan sagtens ske. Xanuunkan waxa keena lama hubo laakiin inta badan waxa weeye qofka faraciisa iyo bulshadu ku nool yahay inta badan waxa ku dhaca dadka 20 sano iyo ka weyn iyo wuxuu ku badan yahay dadka Europeanka ka yimid hadaa la badnego dadkeena kale Afrika ka yimid. Och när man nu får problem med gallbläran, vad får man så för några symptom? Ont i magen. Och det är typiskt i den övre delen av magen. Och till höger. Det är där man har gallbläran. Och om man bara har gallsten i en gallblad så kan det vara att man får någon gallstensanfall. Och det är smärtfullt, ofarligt. Och det gör typiskt ont i förbindelse med måltiden. Ja. Typisk smärta här omkring. Och det gör mig ont. Och det är någon smärta där kommer. Och så försvinner det. Och så kommer det igen. Och så kan det bli vid ett par timmar. Jag har blivit med om smärta. Det första är faktiskt ingen smärta. Som sagt, det är någon där kan ha sten undan med det. Och det är cirka hälften av befolkningen här i Danmark där har det. Så man har sten i sin gallblad. Men man vet inte själv och man märker inget till det. Och så är det de här smärta som jag snackat om. marka dadka inta badan ilaa Denmark kala bar ka degan way qabaan laakiin xanuunku ma arkaan maadaama dhagaxii wali xamaytir ku jiro xanuunka marka isku aragtayna waxa weeye sidoo hadda maxaan u sheegay dankan midigta oo xanuunka ka qabanaya. Ja. Och som sagt, det kan vara måltidsrelaterat. Och det är typiskt fetthåll i med det ger det. Fordi gallen brugs till att uppta fett. Inta badan xanuunku wuxuu ka qabanayaa marka cuntada cuntada siiba cuntada ma dufanka ku baran ku jiro. Ja, så fetthåll i med. Och så begynner gallbläran att krampa samman. Det kan ge smärta. Och det är någon där får... marka inta dufan badan cuntada buu xamaytada ma isku imaanaya markaas xanuunku qabanaya. Ja. Och det är någon där har de här anfall en gång om året. Någon där har det flera gånger om året. Det kan vara meget individuellt. Xanuunka inta jeer qofka qabto waa kala nooc dad baa sanadkii hal mar u qabta kuwana weygii mar. Men så länge man inte har feber eller man har gul i hud. Ilaa aad gaarin heer xumad ama qandho ku qabato ama maqaarka hudud noqdo. Ja, så är det inte farligt. Markaas qatar ma aha wali. Men som sagt, det kan bli farligt när det går betändelse i gallbläran. Qatar waxay noqonaysaa markuu infection ka galo xamaytada. Eller att man har de här sten där lägger sig i gallbläran. Ama uu dhagaxii ka soo baxa xamaytadii uu wadooyinkii kala fadhiisto. Ja, och då kan man få sån gul i hud. Markaasna maqaarka wuxuu noqon karaa hudud. Och grunden till det är att det sten där sätter sig fast i gallbläran. Och så kommer gallen inte ut i kosten utan det kommer ut i blodet.
kalarkaaga isbedelayna waxaa keenaya dhagaxii wuxuu fadhiisanayaa tubooyinkii uu dheecaankaa mari lahaa dheecaankii marka meeshuu magacela geli lahaa wuxuu aadayaa diiguu gelayaa. Ja, som sagt, ifall om det går betändelse eller när vi har det här stället, det sätter sig i gallrarna. Och då blir det stopp här. Så det kommer galler, det var, och så är det stopp. Och så kommer det galler ut i blodbärning. Och så kan man bli god i. marka waxay dhagaxa halkaa u fadhiisa dheecaankii halkii lagu talagalay ma mari karo marka wuxuu gelayaa diiga maqaarkaagana kalarkiisu isbedelaya huruud buu noqon. Du kommer få de här komplikationerna med betändelse i gallbläran eller sten i djupa gallvarg. Complications ku xanuunkan keenana waxa weeye infection xamaytira ka gala ama dhagaxa oo fadhiista wadooyinka maaragtay u mari lahaa dheecaankii. Och hvordan finner man ut att man har att det är det drar sig om, att det drar sig om gallstenssydromar? Maxaa lagu ogaadaa inuu maaragtay yahay xanuunkan xamaytira? Det är när man har de här symptomen som man har ont i magen och på höger sida. Xanuunka waxa uu gaar ah maaragtay danka midigta alooso oo xanuun isku ekaysid. Så kigger man på en ultraljudsscanning. Iyo ultraljudsscanning baa dadka la saaraa. För att se om det är sten i gallbläran eller hvis det är betändelse i den. Ultraljudkan wuxuu tusayaa dhagax uu ku jira xamaytira ama infection ku jira. Ja. Och hvis man inte riktigt blir klar på den ultraljudsscanningen så kan man lära en magnetröntgenscanning. Hade ultraljudka waxna tusi waayeen waxa la isticmaalka wax magnet la yiraahdo. Och där har vi en ultraljudsscanning. Så här har vi en patient. Det har haft ont. Högersidan har upp. Gått till sin allé. Eller till hospitalsallé. Och så får du få beställt en ultraljudsscanning. Och så kan man se det här. Det här är gallbläran. Så kan waxa way ultraljudka wuxuu tusayo. Hadda wuxuu maxamed tusayo way xamaytira waa qof yimid oo dankan xanuunka qabtay. Här har levern. Den går upp där. Och waxaasna waa beerkii. Så det här är gallbläran. Maxamed waxa way xamaytira. Och där vi sten. Dhagax way waxa. Och så på den ultraljudsscanningen så kan man se om det är betändelse i gallbläran eller hvis det bara är sten där ligger där. Ultraljudka wuxuu tusayaa infection baa xamaytira ku jira ama dhagaxan baa. Man kan också se hvis det är sten i den djupa gallvarg. Hataa wuxuu tusi karaa tubooyinka si hooseeya in dhagax jira man kara. Det vill säga, hvis den här stenen har fallit ner här och satt en obstruktion. Tubooyinka hoose halkaa hoose weeye hadduu dhagax halkaa fadhiisto waa arki lahayn. Och vad gör man när man har det här sydromar? Xanuunkan haddaa qabto maxaa la sameeyaa? Sagt, hvis man bara har sten i gallbläran och det kan gå betändelse i det så är det nog med smärtstillande. Hadduu dhagax xamaytira kaaga jiro infection weli kaa gelin waxaa la siiyaa dadka daawooyinka maaragtay xanuunka kaa yareeyo. Så är det ofarligt. Så tar man någon smärtstillande när det gör ont. Och det är typiskt ibuprofen eller Diklon. Taas maaha wax halis ah. Marka xanuunku qabto baa daawo caawimaysanta badan waxa way ibuprofen ama daawo Diklon. Diklon. Och det är när det får gallbläran till att falla till ro. För när man har sten så kan det börja krampa sig. Och när man tar den medicin så slappar det med. Så gör det ont mer. Daawadana waxayna siinaysaa xamaytira inaan xanuunka wuxuu imaanaya marka xamaytira maaragtay isku timaado. Men hvis det är så att smärtstillande inte hjälper på det. Hadduu daawadana wax kaa tirbayso. Och det blir vid med att gå ont. Och det går ont i många timmar. Och xanuunka door saarood ku hayo. Eller hvis det går betändelse i gallbläran. Ama infection kaa galo. Så är det en operation där så. Qalliin baa markaa u baahanaysa. Och det är en operation som kan bli nödvändig hvis det är så att hvis man så att man inte kan leva med de här smärtor det blir vem kommer igen. Waa xanuun ku qasbanaan kartid in xanuun ma raadho. Qalliin ku qasbanaan kartid in lagu sameeyo hada xanuunka ma kugu bato oo noolaan kari weysid. Det är när det inte har gått betändelse i det. Så behöver man inte operera. Så kan man vänta och man kan behandla sig själv med smärtstillande. Ilaa infection baa la qofta qalliin uma baahna. Ja. Daaweyn u baa u siin kara. Men när det går betändelse i gallbläran. Like infection du kaa gala xamaytira. Och det är då problemen kommer. Så Markaas mushkilad imaanaysa.
Så här, den här gallbladden, den är meget fin. هذا قالب لها سواعد. Det har gått betändelsesidan, men när det går betändelsesidan så går det hårdigt. Och då blir allt det här inflammerat. marka infection kama ku galo si degdeg ah waxaan ku shiraya hareeraha dan waxa ka yaalana infection ma galaya. Ja. Och jag ska visa någon bild här, så ska det... sawiro inuu tusaya. Så här, vi har levern här beerkii waa ka och vi har någon tyngdtarm här. iyo madacrada kuskuusan wadaha. Och när det inte är betändelsesida så är det en simpel operation. Så går man in och skopar levern upp och så fjärnar man gallbladden. Men när det går betändelse i gallbladden så växer allt det här samman. infection ka haduuna kaa galin qalliinka waa qalliin aad u fudud beerka kor u qaaday xamaytira saarsa laakiin infection haduu galo meesooda way isku dhigaysaa. Det hela blir betänt. Och det blir mamma besvärlig operation. Och det blir också en farlig operation. marka wuxuu noqonayaa qalliin adag iyo halis ah maadaama wixii infection wada galay ay isku wada degeen. Och typiskt när man får betändelsesida så täller vi på sjukhuset hur många dagar det gått för då symptomen startar. Och cirka innanför det första 5-6 dagar så opererar vi med en gång. inta badan maaragtay markuu infection kaa galo waxaa la xisaabiyaa calaamadahan goormay kugu bilaabeen ilaa santa 6 cisho hadduu xanuunka ku hayo 5-6 dagar. Ja, 5-6 dagar. Ja, markaas qalliin baa u baahan tahay. Efter de där 5-6 dagar så ska man vara mer försiktig. Och när det går 7-8-9 tider så vill man inte operera akut. san ilaa 6 maalmood hadduu infection ku hayay waxa weeye in maaragtay qofka ka foojignaado qalliinka مثلا أوتيري Ja. سيدير أما تصور مع المرة ده دفترنا أفكار نتلقى ولا غيره så det för de mulug degdeba. Ja, så blir det farligt. Och det man gör istället för det är att så behandlar man med antibiotika. Och visst det faller till ro så kan man opereras om 3 månader cirka. Men det med halis qalliin qof fas kun qoraya marka waxa la sameeyaa antibiotika penicillin waxa la siiyaa marka waxa la sugaa ilaa 3 bilood marka sadana qofka la qali kala uu u baahan yahay qalliin. För så hade hela fallet en smula till ro. Markaas infection uu yara degay. Och operationen blir närmare. Den blir inte lika så komplicerad. Operation kana marka uu yara fududaanaya. Och det här, där har vi, det är visst man har, nu vi kan ta något vidare, där. Det är den typ av operation man lär primärt när man har besökt gallbladden, när det är betänt. Eller inte betänt, men när man opererar så lär man KIED-operation. Och det är fismålar på män. afar meelood baa qofka maaragtay xamatir laga saarayo qalliinka saas loo sameeyo afar meelood baa laga dalooliyaa. Och så har man de här hjälpverktyg. qalabka isticmaalaya waa fasaarkiisi. Och så opererar man vid en KIED-operation. waxaa lagu isticmaalaa waxaa lagu qalaa kamarada isticmaalaa qofka qalay. Och visst det kan läsa göra med en KIED-operation så öppnar man upp. Så lär man en mer gammaldags operation. Hvor man öppnar den leona levern och så opererar man öppen operation. habkan oo kamarada isticmaalaysa hadduu suurtagal u noqon waayo qofkii qalayay qofka markaa xagana laga furaa oo qalliin furan buu noqonayaa. Hvis man har sten i gallvejna haddaba wadooyinka xamatira ka soo baxa dhagax xamatira så lär man en sån här KIED-undersökelse. Hvor man får ett skott som man går in i smärsäcken. qofka saasa loo baaro waxaa la geliyaa tubo afka hore kamarad ku leh. Och så går man in och så fjärnar man de där sten där kan sätta sig fast i gallvejna. ilaa ay gaartid tubooyinkii ka soo baxaya xamaytira markaas dhagaxa soo saari kartaa. Det är alltså hvis man har sten i gallvejna där sätter sig där. meelahaas hadda maxamed taabanaya hadduu dhagax ka fadhiisto. Och efter en sån här undersökelse så ska man fjärna gallbladden. marka baaritaankan dhamaysidna waxa weyn xamaytira qofka ka saartid. Och det är för hvis man inte fjärnar så kan man få ny sten i det djupa gallvejna igen. haddaa qofka ka saarin dhagax cusub baa dhalanaya meeshan baa ka bilaabasa haddana. Så, det är våra take home points. marka xasuuso Hvis man har smärta med feber aloosa dhinaca midigta qaybta sare
xanuun haddaa isku aragtid xumad ama qandho isku aragtidna Så kontaktlägen i remissen. kaaga Ja. doono